Jag tänkte visa hur man kan skriva ut med hjälp av Google Cloud Print utan att behöva använda Google Chrome överhuvudtaget. Och då behöver vi ladda ner ett litet program först. Så gå in i valfri webbläsare, jag använder Firefox. Och det här kommer gå lite fort, men det finns pausknapp. Använd den, gärna den. Vi har en adress här uppe. www.webabode.com/software/cloudprint.html. Ni kan se adressen också, jag har skrivit upp den lite större. Scrolla ner en bit. Sen finns det en länk där det står here. Klicka på den. Ladda ner programmet och packa upp den zip-fil. När den väl är upppackad kan vi ta och flytta över den, var vi nu vill ha den för någonstans, och lägga den i program. Klicka på program, starta upp Cloud Printer. Första gången vi kommer in i det får vi ta och skriva in vårt användarnamn. Glöm inte att vi ska ha ksgif.se på slutet. Skriv in lösenord också. Se till att den här, här nere kryssrutan är ikryssad. Så behöver vi bara göra detta en enda gång. Klicka på logga in. Den vill ha lite behörigheter. Det är bara att scrolla ner och välja godkänn. Sen ska alla skrivarna dyka upp här och vi ser att KSGIF Cloud finns här. Det är perfekt. Och då är det mesta färdigt. Vi behöver göra en liten sak till. Vi kryssar ner den här. Vi behöver gå in i ett program som heter Automator. Och här ska vi ta och lägga till utskriftsinsticksfil. Dubbelklicka på den. Och öppna i Finder-objekt. Lägger till här. Det är för att man ska kunna använda det här i alla program. Dubbelklicka på den. Välj förvalsprogram och klicka i Cloud Printer. Nu är detta nästan färdigt. Gå upp till arkiv. Välj spara. Här skriver vi in något vettigt. Spara. Och nu kan vi ta och skriva ut från vilket program vi vill. Och jag tar till exempel Pages och öppnar. Och här har jag ett fint dokument. Jag tar och väljer arkiv, skriv ut. Jag klickar på PDF som står nere till vänster. Och här har jag nu den som jag lagt till, skriv ut med Google Cloud Print. Klickar vi på den. Och den här rutan dyker upp igen. Det enda vi behöver göra här är submit job to printer. Så skickas filen till skrivaren. Och vi kan gå och skriva ut den på skrivaren precis när vi vill med vår vanliga kod.